Vi ska prata lite grann om det här webbinariet som du ska hålla i kundkorgsanalys i Azure Databricks. Men först, innan vi pratar om det du ska prata om, varför ska man lyssna på just dig när det gäller det här? Vad är ditt claim to fame? Så jag har jobbat då som sagt med dataanalys i olika former, mycket på datasidan sedan 2000 ungefär. Hållit på sagt 20 år, har sett ganska mycket trender komma och gå. Och de flesta har gått, för det har inte varit någonting. Så det gamla sättet att göra saker och ting på har liksom fungerat. Men för några år sedan så dök Apache Spark, vi kommer väl in på det strax. Apache Spark dök upp och jag insåg att här är någonting som verkligen fungerar. Det här är någonting som verkligen kan förändra branschen fullständigt. Men det var lite tekniskt komplicerat. Och så det blev liksom aldrig riktigt, fick aldrig den här farten. Sen dök Databricks upp för något år sedan av samma grundare faktiskt. Och då helt plötsligt fick det uppsving och då började jag väldigt tidigt för 2-3 år sedan med detta och har sedermera även skrivit en bok i ämnet som släpps nu om 2 veckor. Då får du pitcha den lite grann. Vad heter boken? Det borde jag kunnat som en rinnande vatten, men det gör jag faktiskt inte. Sök på mitt namn på Amazon så dyker den upp. Mitt namn är Databricks. Det är faktiskt jätteroligt. Vilken säljare du är. Det är också lite kul. Inför det här så skickar jag ett mejl till dig med lite tankar och sådär. Och så skrev jag, tänk nu på att det ska vara lärande och inte säljande. Och då sa du just det, nej men jag kan inte sälja. Eller jag säljer. Nej, det är inte, säljer inte min grej riktigt. Men jag tror ändå som en service till våra tittare att vi ska lägga en länk ner i kommentarerna då, så att man kan hitta till din bok lite enkelt. Och vill man veta mer om dig så kan man ju bara googla. Ja. Men sen ska det handla om Databricks här nu. Mm. Och på torsdag så kommer man ju få se dig göra det här arbetet då, att sätta upp en kundkorgsanalys från ax till limpa på 45 minuter. Och det betyder rimligtvis att du hinner inte prata speciellt mycket om vad det är för någonting. Så då gör vi det här istället. Vad är Databricks för något? Så som jag nämnde, så under ytan så finns någonting som heter Apache Spark. Apache Spark är egentligen ett open source-verktyg för att analysera data, stora datamängder. Och det, vad det egentligen gör är att det hjälper att dela upp saker och ting i bitar så du kan sprida dem på många maskiner, över många stora kluster. Och så kan du låta det kluster bearbeta det helt enkelt. Och det är nästan linjärt skalbart, vilket innebär att om du har någonting som går på en timme med 5 maskiner så kan du dubbla antalet maskiner och halvera tiden till 30 minuter. Som jag nämnde så är Apache Spark ganska tekniskt. Det är svårt att sätta upp, det är svårt att få fart på grejerna. Och det Databricks då har gjort, det är att de har lagt ett skal på toppen som gör det extremt enkelt. Du kan bara med några knapptryckningar komma igång. Och eftersom det ligger i molnet, som ändrar i Amazons moln eller i Microsofts moln, så kan du bara trycka på en knapp och öka antalet maskiner. Så länge du har pengar så kan du bara förbättra prestandan. Under förutsättning att du har skrivit koden rätt. Jag älskar det. Så länge du har pengar, det är ju jättebra. Ja, pengarna rinner iväg snabbt där. Men det är lite kul också, för både Databricks och Spark har ju faktiskt en svensk koppling. För att grunden till han som startade Spark och sedan då Databricks, Ali Godzi tror jag heter, har faktiskt pluggat på KTH i Stockholm. Det är kul. Bra grejer som kommer ut av Sverige alltså. Så det är synd bara att det inte stannar kvar här. Betyder det här också att om det kommer andra plattformar som kanske är ännu vassare än vad Azure AWS är, så kan du fortfarande, ska man säga, du kan ha kvar det arbetet du har gjort och så bara arbetar du mot andra alltså abstraherar du plattformarna på det viset eller? Nej, de finns bara på de här 2 plattformarna då, så att om du till exempel använder GCP, alltså Googles plattform, så kan du inte köra Databricks idag då, men man får anta att de kommer att flytta över sig dit också så småningom. Men det är för all del en av nackdelarna med Databricks är just att du kan inte ta hem det liksom. Du kan inte ta det on-premise och köra på din egna maskin, utan du måste köra i molnet. Mm. Och det kan vara en nackdel för en del. Är Databricks ensam när man gör detta, eller finns det andra alternativ som ligger ovanpå Apache Spark till exempel? Det finns säkert andra alternativ, men de är överlägset störst. Jag vet att Microsoft själva till exempel har kört något som heter Synapse. Och i Synapse så kommer du kunna köra Spark som en delmängd. Så du kan lägga över en del bearbetning i Spark. Mm. HD Insight finns också till exempel. Just det. Men du som har jobbat så länge med detta och som kan Adobe Spark, så skulle kunna jobba rakt in. Eller inte Adobe Spark. Apache Spark. Apache Spark, såklart. Adobe är ungefär raka motsatsen till Apache, skulle jag säga. Ganska nära så.
Varför väljer du då att arbeta med Databricks istället för att köra direkt på Sparks? Ja, det är just för att det är enkelt. Man kan liksom ta bort hela den tekniska biten. Men jag tycker det är väldigt kul med teknik. Jag sätter gärna upp ett kluster. Liksom. Det är hur kul det är som det är. Jag menar. Du gillar ja, ju det. Jag gillar det. Men mina kunder tycker att man ska lägga pengarna på något annat istället. Jag tycker att man ska lägga tiden på själva analysen istället. För där går också väldigt mycket tid åt. Så att kan jag trycka på en knapp och få en ny server som bara hänger på nätverket. Den kan komma åt alltihop. Så det är helt klart en fördel. Vad är det mer för komponenter som ingår i Databricks då? Så det är framförallt ett arbetsverktyg, så du har ett gränssnitt i vilket du kan skriva din kod. Och det är notebooks. Så nu kan du köra jobb, du har lite maskininlärningskomponenter som gör att du kan tracka dina modeller, se hur bra de presterar över tid och sådär. Men annars är det ganska sparsmakat, det är ganska basalt i sin grundfunktionalitet. Skriv din kod, kör det och då ser bara till att de underliggande klusterna funkar då. Och koden som sådan skriver du i? Python, SQL, R eller om du är lite galen, Scala. Det där får du förklara. Varför det? Ja, jag tycker Scala är en udda fågel bara. Så att det är man träffar folk som skriver Python, R och givetvis SQL skriver i princip alla datamänniskor. Då, men Scala känns som en väldigt udda fågel. Men om man går in och tittar på Databricks och pratar om själv ganska mycket om Scala, gör de inte det? Det skrevs i Scala ursprungligen, så att den är själva grundplåten i Scala. Det är där du får bäst performance i vissa enskilda fall då. Så visst, det finns användning även för det. Men Databricks är både ett företag och det är tjänsten du kör. Finns det någon open source komponent i det här eller hur ser det ut? Ja, det är ju Apache Spark själv då. Däremot har du en fri version, så de har en community edition som du kan gå till databricks.com, trycka på free trial, community edition och då har du hela miljön helt gratis. Men du har bara en maskin då, vilket det är inte så meningsfullt om du ska köra Spark, utan du vill kunna skala upp och det kan du inte göra den gratis. Nej. Men det betyder ju att som utvecklare så är ju insteget väldigt lågt, för du kan väl gå dit där och sätta igång och börja testa och köra och se hur du trivs med plattformen. Och sen när det är dags att köra på riktigt och deploya så kan du bara skala upp det till betalversionen istället. Precis så. Och det är ju också tanken när du utvecklar saker. Du kan utveckla på en väldigt liten maskin och sen när du får det stora datasättet så bara skruvar du upp det. Så det är... Det finns kan jag rekommendera alla göra. Lite så här, om du ska vara riktigt brutalt ärlig här nu då, vad finns det för baksida? Ja, som vi pratade om innan så kan du inte ta hem det. Och sen är produkten lite skakig också. Så ibland kan det, kluster kan krascha. Så du kan inte komma åt sidan ibland och så vidare. Och det har blivit bättre över tid. Så att idag funkar det mycket bättre än för kanske 1-2 år sedan. Men det är fortfarande lite grann att man känner den här känslan. Att det finns nog en del ståltråd och silvertejp bakom ytan. Ja. Och sen uppdateras givetvis versionerna hela tiden. Så gränssnittet ändras månad för månad, vilket är bra givetvis, men det är också ett problem om du vill att det ska se likadant ut. Du kanske blir förtjust i en funktion och så är den borta nästa vecka. Eller? Precis, det är ju molnet i ett nötskal kan man säga. Mm. Men de arbetar med SLA och sådär, eller hur funkar det om du ska deploya någonting seriöst där liksom? Ja, de har långtidssupport på vissa specifika versioner då. Det påverkar dock inte gränssnittet. Så gränssnittet kan fortfarande förändras. Men klusterna, dina motorer, de är låsta i, jag tror det är 2 år. Men länge så kommer det inte. Utan att nu göra jobbet, Robert, bara berätta lite kort. Vad är det du ska visa oss på torsdag på webbinariet? Jag tänkte visa hur man gör en så kallad market basket kundkorgsanalys. Man tittar egentligen bara på vilka produkter som säljs tillsammans i en given transaktion då, på en kvitto eller en faktura. Och ska även förklara vad man gör med den informationen när man har samlat ihop den. Och detta på 45 minuter, inklusive att sätta upp instansen och få allting att snurra liksom? Jag kommer visa om att sätta upp instansen, men den kommer vara färdig att snurra, för det tar 5-10 minuter för den att starta. Så det känns som att det är lite onödig tid att bara titta på en sån här grej som snurrar hela tiden. Kunde du ju suttit och berättat gamla minnen ifrån hur det var 95? Precis, är det 86 då? Ja, till och med det. Jättebra, Robert. Jag är supernöjd med detta. Jag tänkte bara när jag ändå har dig på tråden här så skulle vi kunna passa på och plocka dig på lite tankar om AI också. Då var det ju först Absolut. Så här att du sa liksom att du jobbar egentligen inte med AI. Eller hur var det du formulerade dig så fint där? Vad är det du gör? Så jag är ju då, man kan säga, en data engineer. Så jag preppa data, jag hjälper egentligen våra data scientists
att göra sina analyser. Så att jag ser till att all data blir ren och snygg och transporteras dit den ska. Och det kan ibland vara svårt för folk att förstå skillnaden mellan de här olika rollerna. Och det är ju så ytterst att de som faktiskt utvecklar AI är ganska få i världen. Så de allra flesta tar, liksom man tar en färdig algoritm och sen applicerar man det på sin data. Och det är egentligen upp dit, det är egentligen det jag gör. Så jag sätter plattformen, jag ser till att datat kommer dit så att nästa steg, att analytikerna kan börja råda i datat. Liksom. Så det var jag pysslar med. Betyder det du säger här också att det kanske är lite grann lite myt och lite hype och lite så här att man många gånger kanske gör AI lite för svårt? Alltså, det tycker jag. Ja. Applicerad AI är egentligen, eller maskinlärning då, AI är ju ett större begrepp, men maskinlärning är egentligen otroligt enkelt. Så det handlar ofta om 4-5 rader kod. Så att just den maskinlärningsdelen är väldigt, väldigt trivial. Det gäller att komma på, där måste man komma på vilken algoritm man ska köra och hur man ska köra den och hur man ska tolka resultatet. Det kräver däremot lite mer. Men de som faktiskt utvecklar algoritmer, de är som sagt, Google har några stycken, Microsoft har några stycken och Facebook har ett gäng, liksom, men det är inte jättemånga i världen. Nej, det är de riktiga superstjärnorna på något vis. Ja, precis. Nej, jag vet inte om jag tycker det. Jag tycker nog att superstjärnorna är de som du som faktiskt ser till att vi kan använda det. Så hatten av för det. Kanske en kombination. Tur att alla sorter finns. Ja, så är det ju. Det är ett intressant landskap i alla fall. Och som du var inne på lite grann, det här bara begreppet AI, det innehåller ju väldigt många komponenter som gör det svårt ibland att veta vad är det vi egentligen pratar om. Absolut. En ständig sak vi brottas med. Några snabba frågor till dig. Har du något favoritexempel på tillämpad AI? AI i praktiken. Jag tycker om självkörande bilar, även om de inte är så självkörande. Alltså det lilla som finns tycker jag om. Jag tycker om rekommendationsmotorerna också, som man inte tänker på. Liksom. Det är ju också, även om det är väldigt enkla modeller, då, så är, det, är de väldigt, jag är väldigt tacksam för att de finns. Mm. Det är spännande det du säger, för det är ju ofta så att det upplevs ganska enkelt om man kan inte ens tänka på det i fronten och så pågår det en massa. Jag menar, en självkörande bil, det förstår vi att den är rätt avancerad, men ja. Allt spännande som ligger bakom Amazons rekommendationsmotor kanske vi inte tänker på samma sätt. De hade ju en, för något år sedan så sa de, hävdade de i alla fall på Amazon att de kunde skicka ut böcker i förväg för de visste vad folk skulle köpa vid nysläpp. Så de kunde i princip lägga dem på posten innan du hade lagt en beställning. Vilket är häftigt. Det är jättehäftigt. Det vet jag, det jobbar man ju jättemycket med e-handlarna i framförallt Kina också med att man liksom, man skickar fram varorna närmare kunden långt innan de hinner beställa dem för att få ner på en timmes leveranstider och sådär. Vi är mer förutsägbara än vad vi tror kanske. Kommer vi toucha någonting vid dig på ditt webbinar på torsdag? Det är en kundkursanalys, är en form av rekommendationsmotor kan man säga. Man kan använda det till det om man vill. Just det. Basket analysis. Om man vill lära sig mer om AI, låt oss ta det breda begreppet. Förutom att följa ditt webbinar på torsdag, har du något bra tips? Det finns väldigt mycket bra på internet. Jag kan säga Udacity har några bra kurser. Jag har gått någon som är bra där. Coursera har ju några. Udemy finns och edX. Så jag skulle nog börja där, tror jag. Det finns ett helt gäng där de har samlat en hel, alltså från, även där från ax till limpa. Mm. Så man kan följa hela processen och lära sig alla delarna. Så det skulle jag nog rekommendera. Mm. Grymt bra. Nu är varken du eller jag anställd av Edument, men vi är ju kompisar till dem, så vi kan ju passa på att nämna att de arrangerar en massa bra spännande grejer också. Så att, håll koll på edument.se och inte minst gå in där nu och anmäl dig till webbinariet på torsdag. Och sen får du lov att drömma lite grann framåt avslutningsvis här nu. Någon sån här drömtillämpning. Vad skulle vi använda AI till i den bästa av världen? Oj, en tillämpning. Annars har jag, min dröm är ju annars att vi kan nå nästa nivå. För det som har hänt de sista åren är egentligen det här deep learning-begreppet. Att vi har kunnat slänga mer processorkraft på problemen. Mm. Som har gjort att vi har kommit lite längre. Men det känns nu igen som att vi har liksom fastnat lite grann i utvecklingen. Och jag hoppas att nästa genombrott kommer i närtid. Det är vad jag ser fram emot. Att liksom de närmaste 5-10 åren göra det som vi kan lyfta det till nästa nivå. Jag vill kunna ha en kommunikation. Jag vill kunna konversera med Siri. Inte bara liksom, i praktiken säga kommandon som den då ska agera på. Så att en chatbot som faktiskt fungerar. Turing-testet, det vill jag säga knäckt. Liksom. Och dessutom vill du kunna göra det röstmässigt, så du måste ha NLP på plats ordentligt och sådär. Ja, absolut. Ja.
Nej, men den här omsorgsfulla tekniken som finns runt omkring oss hela tiden och lyder vår minsta vink, det låter väl supermysigt. Och vi är väl där snart, är vi inte det, Robert? Alltså det är ju väldigt många konvergerande rörelser här nu som, man bara tar de olika spåren inom AI till exempel, så känns det ju som att alla rör sig framåt i ett rasande tempo här nu, adderar man det ovanpå vartannat, så är vi kanske snart i din dröm då. Kanske. Det kan också vara så att de här första 90% de lågt hängande frukterna är plockade. Och det behövs mer. Alltså vi har haft självkörande bilar nästa år nu sedan 3-4 år tillbaka. Va? De sista 10% är ganska svåra att få till. Men jag hoppas att du har rätt. Kanske i synnerhet lite grann som vi har svårt att acceptera att det kanske inte blir exakt som det var förr. Alltså de där sista 10% kanske inte behöver se riktigt likadana ut som de gjorde när det var en mänsklig Absolut. Uppgift eller en mänsklig konversation eller en människa som körde bilen. Det kanske kan se lite annorlunda ut. Så vi får kompromissa lite på slutet. Absolut. Det tycker jag. Då har vi verkligen fortbildande uppgifter framför oss också, folkbildande och fortbildande. Jag vill puffa en gång till för det här webbinariet som alltså är på torsdag den 4 juni klockan 13.15. Gå in på edument.se som är generalarrangören av det här och där kommer du hitta hur du anmäler dig. Och med det, tusen tack Robert för att jag fick prata med dig en stund. Stort tack för att jag fick prata en stund. Vi ses i etern på torsdag. Ha det bra. Gör vi. Hej. Hej.